Hej, det här är 4 kompostgaller. Och jag har ju då använt domar idag. De här som jag köpte. Ja, rundspann tror jag det. Ja, 3 storlekar. Det är 25 stycken nu. Det kostar 20 idag. Som ni kan läsa på min minihal. Så här blev det då. Då som är passarna. Och jag tog ju dem mellan för att jag skulle ta dem med till de små. Men de kan jag inte klippa av det finnas. Så det är inte så stor roll. Ja, så ser det då ut. Och det är jättesmart för att då viker du bara ihop det och så att det blir som ett fast väldigt ganska brett. Och det här är hur smart som helst att göra. Och grejen är att 4 kompostgaller. Enkelt, ja. Så. Så säger man bara. Så, nu ser ni bara. Där. Så. En ganska stor hage. Ja, jag tycker så jag har dem det här. Det är plats. Ja, så här blev hagen. Ja, det är nog inte så mycket, men så blev det. Ja, det är inte stor där, men så efter det så gör du bara så. Så tar du bara med dig på tavlingen. Hej då!